Kära vänner, historiens vingslag dånar över den kalla nord. Men nu kommer ljuset från verkligheten med värmen. Och då, när vi skriver den 5 maj 2021, då minsann, då är det dags för onsdagsmyset. Ja, många saker hänger i och många saker kommer därför upp när det gäller vår tillvaro här i den kalla nord, där kärlen går så djupt. Och det har skaldats hur mycket som helst om det här. Men befolkningen har blivit vilseledd. Den har levt i vanföreställningar. Den har haft en verklighetsuppfattning utgående ifrån sig själva som individer, som är långt avlägsen verkligheten. Det är många saker som vi känner igen. Vi känner igen det här gamla huset, Villa Kassman. Vi känner igen historien om revolutionen i Ryssland. Och det här kommer att gå ihop i ett. Det är allt fler parametrar som konvergerar. När vi först som sist nu ska vi tacka för ert benägna bistånd i det här, i och med att ni följer den här kanalen, att ni ser till att fler människor följer den här kanalen. Och tacksamt för gåvor på Swish och Patreon naturligtvis, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni följer telegramtjänsten. Ni märker ju själva, inte ens trollen härdar ut. Det är inte så många som inte känner igen trollen med sina översättningsprogram och sina, ja, vad ska man säga, rätt banala identiteter. Vi har det här med Kassman som hela tiden dyker upp som en liten tagg i sidan här, och allt fler undrar hur fan det här egentligen, vad är det här för någonting? Och som sagt, det är bara att googla Villa Kassman på karlnorberg.se och fördjupa sig i de här historierna, och det är ju så att säga rätt så rejäla geopolitiska skeenden som det här har att göra med. Och ja, vi måste ju revidera vår självsyn, och det måste även omvärlden göra. Och vi gör väl så idag lite grann att vi kliver väl lite bakåt och hamnar väl lite grann på 1800-talet och vad som tilldrog sig då här i Norden. Och vi har ju pratat om det här med grundlagar och så vidare, och det är en fråga som människor faktiskt måste börja ta till sig och förstå innebörden av. Det är viktigt. Och det där är någonting som är mycket, mycket, mycket märkligt när man börjar titta på det. Man får nästan intrycket av att det där har ju någon gjort med flit, och då kan uppenbarligen inte syftet vara vad som har förespeglats allmänheten. Det är helt jävla säkert. Ja, och hur som helst, den här villan Kassman då är nu förvärvad, och det visar sig bo en piratboende där, och den här piratboenden är inte så piratboende som man har sett ut, och det finns en massa märkliga kopplingar in i rysk idrott i det sammanhanget, och till och med där så finns det då så att säga vägar eller kommunikationsbanor som går åt andra håll som folk faktiskt inte har tänkt sig. Det är helt säkert. Och det kan vi inte tala om än så länge, för det här har inte kommit så långt. Och det är väl kanske risken att vi förstör något om vi berättar om det. Så det får vi helt enkelt hålla an på. Men för när det kommer så är det väldigt viktigt att ha det här med sig. Såklart. Men vi kan ju trösta oss lite grann med att både Lukashenko och Vladimir Putin tycks ju gilla ishockey i alla fall. Så långt kan vi ju säga något i alla fall. Det har vi inte sagt för mycket om. Och vi vet båda att, eller vi vet alla ska vi säga, vi vet att de båda är speciellt intresserade av telekombolaget Ericsson, så kan man säga, och ägarsfären.
till det här telekombolaget som vi naturligtvis återigen kommer att knyta an till i det här myset. Vi har en rad olika sådana här nymodigheter och ja, det är rätt så stora pedofilplattformar i farten så där, eller har varit, och det kan man ju undra hur det egentligen kan komma sig om så att säga den som kör telekominfrastrukturen inte är med på det. Det här med darknet och sådana här grejer, skulle inte det vara någonting som ganska enkelt skulle kunna avlyssnas om man så att säga hade den rätta viljan i det här? Men man kan naturligtvis tänka sig att det finns ju folk faktiskt på den djupa statens sida som vill att det här ska fortgå. Det är väl inte, man behöver inte ha så livlig fantasi för att förstå att till exempel bitcoin är ju faktiskt en rätt bra grej att använda sig av vid betalningar om man så att säga handlar eller håller på med tämligen obskyr verksamhet, och om man själv sitter på den granskande sidan så blir ju det där tämligen vattentätt då, skulle man kunna säga. Och dessutom kan man ju då, ja, man kan ju idka utpressning mot andra i samband med det här om man nu faktiskt kan avlyssna det här och koda ner det här eller bryta de här kryptorna. Och det kan man helt säkert med kvantumdatorer. Det är nog inte så mycket att be för helt enkelt. Och då kommer den här frågan, varför har man inte gjort någonting tidigare? Ja, varför har man inte gjort någonting tidigare? Det kan man ju fråga sig lite retoriskt kanske, möjligen. Och det har blivit så att ja, den här dagen idag, onsdag, är ju en sån dag där det händer lite stora grejer. Facebook ska klargöra då, eller tillkännage sitt ställningstagande i förhållande till Donald Trump. Donald Trump på sin sida måste naturligtvis ha en förberedd plattform för det. För det, han vet ju mycket väl då att det är tvärkommunikationen, eller kommunikationen på horisontalplanet, som spelar den avgörande rollen för folkbildningsprojektet. Att sitta och kommunicera i vertikalled så här, det är ju som gamla kungar höll på med. Och det är ju liksom inte så där jättebra för folkbildningen kanske, utan det kan mycket väl komma ledande signaler ifrån, så uppifrån, men man får nog se till att det verkligen har bäring på verkligheten i så fall, för sen är det tvärkommunikationen som kommer att fälla avgörandet för det här fiskstimmet, hur det så att säga ser ut. Och det där har vi ju pratat om, och det här känner ni till. Donald Trump, han kände ju till då att vi spelade in det här myset i måndags, och han satt och lyssnade på det noga. Ja, och när, efter vi hade spelat in det där, då gick han ut med att ja, det här kommer bli en dag i måndags då, var de stora lögnernas dag då. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt. Och det är naturligtvis så att det händer många saker då i till exempel USA när det gäller då det amerikanska presidentvalet. Och det är en hel radda med saker, och återigen så är det så här att man ger sig inte på ett sånt här projekt med mindre än man har, med att man har en tillräckligt långsiktig och djupgående strategisk planering för att leda det här i mål, alltså till den målsättning man har med det här folkbildningsprojektet. Och det här är ju lite intressant för svenskt vidkommande då, som vi ska komma fram till på slutet, att det här måste ju faktiskt ha påbörjats till och med innan Donald Trump blev president i USA, vilket då ger vid handen att det var inte så där exakt okänt för hans tillträdande administration vad det här egentligen var för någonting. Samtidigt är det ju så att det här är någonting som inte är exakt litet. Det är exakt jävligt stort då. Och det sträcker sig över hela planeten, och därför så, som sagt, det tar lite tid, även om man kan tycka liksom, vi vet ju vilka det är liksom, kör nu för fan. Och som sagt, det handlar inte om det, för det här ska bli en varaktig och bestående förändring för samhällets långsiktiga hållbarhet, så krävs det alltså att människor ändrar sina prioritetsordningar, sina preferenskartor, och anpassar dem till
vad som måste råda i verkligheten. Och tyvärr är det ju som så här i Sverige, det är ju lite arktisk klimat här i den här delen av världen, och det skapar ju ett visst sinnelag, ett visst kynne. Och det är väl kanske någonting som vi svenskar måste ta och bearbeta. Det gäller naturligtvis även norrmän, danskar och finnar i olika omfattning. Men det kommer att visa sig här med tiden att den här historien om de här nordiska länderna, den går tillbaka till 1800-talet och sen tar sin begynnelse någonstans lite starkare och sådär med, ja, när hattar och mössor var i farten och så vidare, sådär, och sen så framåt då vid 1809, där de här grundlagshistorierna då skenar åt ett håll som inte är avsett att gynna befolkningen i allmänhet. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och där finns det ju passager i det här, om man slår upp grundlagarna till exempel, och det är 4 stycken, och så kan man ju konstatera då, särskilt när det gäller det här med regeringsformen då, att det där är nog fan inte sådär helt lyckat alltså. Inte bara det här med att det är folk och sådär, men det är ju bara en liten del av det. Men redan där är det totalt värdelöst då, om man så säger. Och ja, det vart ju som sagt en kongress i Wien efter Napoleonkrigen här, och eller där. Då blev det som det blev med de här 2 neutrala staterna som också nu då, när det här har gått så att säga ett varv runt, kommer tillbaka upp i ljuset av verkligheten. Det är ju någonting som är lite speciellt. Och de här människorna då som figurerar i de här sammanhangen, de tenderar då att komma upp via mer moderna människor nu, som idag är släkt och så vidare. Så här. Så det är liksom samma små kluster som går igenom hela, som trådar så, genom hela förloppen. Och det är ju lite så bra att ha koll på det faktiskt. Och vi ska se några fler exempel på det idag. Och vi kommer som sagt inte få hjälp i den delen av de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. De är så att säga fullt upptagna med att försöka sänka sig själva utan att, så att säga, behöva dö någon form av äcklig sotdöd, tycker de då. Men det kan bli svårt på många håll, och många är intecknade så hårt så att det kommer att bli påföljder för deras vidkommande. Och det är ju rätt många människor faktiskt som har försvurit sig åt den här typen av moraliskt beteende. Det kommer inte gå att skylla på att man gjorde bara sitt jobb eller att man inte begrep bättre. Ja, man begrep i alla fall inte så bra så att man, ja, klev tillbaka istället, utan då fick man, gjorde man så istället att då gick man på sin egen nytta som ledstjärna i det här. Och den ledde ju inte till det allas bästa, så var det ju. Och det kan vi konstatera idag helt kallt. Det var ett väldigt populärt mys förra gången, eller måndags, och jag var lite förvånad. Jag tänkte att det blev ju lite långt då, som alla märkte. Det är många som uppskattar de här långa mysen, och vi ska väl kanske säga lite grann om att det är inte så här att vi håller ju inte på med, liksom, om vi ska kalla det för nybörjarkursen i det här. Och som jag har sagt, och det har de börjat säga i USA också, att vi har världens bästa internetpublik för de här frågorna. Nu gäller ju inte det USA i den meningen att de förstår hur det här ser ut i kärnan. Så de får tycka att de är världsbäst där borta, så tycker vi att det är okej att de gör det så länge. Men de kommer hitta några lager till, det är alldeles, alldeles säkert. Det är inte så att man har missat det på något sätt. Och det har man inte missat i den här planeringen som nu genomförs globalt heller. Det torde ha framgått. Det är ingen tillfällighet att de här samma konstellationerna, samma bolag och så vidare dyker upp hela tiden. Och vi kommer att hamna där vi slutar. Den brittiska monarkin är nära sitt slutspel, tycker man då i vissa internationella medier, och den kommer inte överleva prins William. Och nej, det kan man vara helt säker på att den inte kommer göra faktiskt. Det är alldeles, alldeles säkert. Det kommer den inte att göra. Och den brittiska monarkin, huset
Windsor, för detta Coburg Gotha, de har en del så att säga i bagaget också, som faktiskt är ganska väl sammankopplat med den skandinaviska befolkningarnas statsskick i det här. Och man har vävt en ganska omsorgsfull väv under väldigt lång tid, alltså ett par hundra år, för att så att säga, ja, skapa någon form av trovärdighet i det här. Det går inte att göra för fort heller, för då är det alltid någon som upptäcker vad som sker då. Och börja motverka det här istället. Det är naturligtvis så att det här kungahuset vi har, det är ju en staffarsfigur, en marionett alltså. Och ja, det är ingenting att ha i den delen. Verkligen inte. Och ledning är vad ledning är. Så. Och det är, ledning är upplysning till vidare ledning och upplysning, att ledare skapar ledare. Det är vad det här är. Och då är ni världens bästa, det vågar jag garantera. Och de har inte så mycket koll på det här med den magiska knapptryckningen att sätta ett land och sen sätta ett telekombolag eller ett kraftförsörjningsbolag efter. Det är något som de inte har kommit på riktigt än. Men de här ifrån vår sekt då, som jobbar hårt på att påverka den amerikanska opinionen i den riktningen så att de ser det här. De gör ett fantastiskt jobb de också, och de ska ha ett stort tack för det. Alla ni norrmän, danskar och finnar, ni gör också ett fantastiskt jobb i det här, och det är ju klart att det är ju förfärande, och alla vet ju hur lustigt det är med det här med profet på egen gata. Det är ju ingen som ser det här och hör det här nu som inte har kommit i kontakt med släkt och vänner och så vidare, som har varit lite motsträviga mot att revidera sina känslogrundande värderingar. Det är ju faktiskt så. Och här hemma har man ju då, det har man gjort överallt i och för sig, men här har vi en särskilt lustig, ja, situation ska vi kalla det för, med covidiotin då, som är någon form av verktyg nu för att medvetandegöra befolkningen om vad faktiskt som gäller i verkligheten och vad är trovärdigt och inte. Och de här medierna får alltså skjuta bort sig hej vad det går. Så. Vaccinpersonal tvingas utstå vredesutbrott, och det är olustigt att gå till jobbet. Det kan man ju säga, men de gör ju bara sitt jobb. Som sagt, det kommer inte att räcka, helt enkelt. Och man måste ta lite mer ansvar för sin egen personliga förståelse av tillvaron. Och framförallt kanske sin förståelse för sig själv och sina känslogrundande värderingar. Och sen traskar man vidare utåt i den vida världen i ullstrumporna. Vi har den här famöse, eller infamöse då, Petter Stordalen. Han ville då sälja ett förlag till Bonnier, och vips så är vi inne på de här sfärerna kring Wallenberg-familjen. Och ja, vad ska jag säga, det är ju inte liksom, ja, det är inte kärnfysik direkt på det viset, och det är ju inte jättesvårt att se heller. Vi kommer att komma tillbaka till det här tätare och tätare och tätare. Ja. Och det är bara så det ser ut. Och resten av världen kommer också komma dit. Och naturligtvis så blir det ju lite sådär omvälvande för många länder då att se att jaha, vi lurar dem där. Men det är på intet sätt någon ny historia faktiskt. Det är, har varit förut det här på tapeten, och man kan säga så här, att det här med att manipulera befolkningar opinionsbildningsmässigt för att skapa underlag för ibland rätt så korkade grejer, det har vi ju naturligtvis sett prov på under de senaste 200 åren rätt rejält. Men faktum är då att man kan nog räkna med att det här dansk Schlesiska kriget, alltså, det var nog en bra grej att ta reda på vad det där är och tänka på. Det är ju någon som har, och passande nog så finns det återigen en sån här
serie på Netflix som man först tänker sig då att Netflix, det är ju liksom värsta vilseledningsgrejen. Men å andra sidan så kan man säga så här också. Det kan man lite om historia i de här sammanhangen. Då får man en annan bild av vad det här egentligen kan vara för någonting. Så. Och det är ju lite udda. Sådär. Det sägs lite. Det är lite som Sagan om ringen på det viset. Att man, när man har sett den två gånger eller tre gånger, så då börjar man ju tänka till här. Vad fan är det? Inte det också. Liksom det här med att, ja, kung Theoden liksom. Vadå? The Olden. Ja, sådär. Det är ju lite speciellt. Ja, det är ungefär som, ja, USA may be laid in och så vidare. Det här kan man ju faktiskt, och det kan man hålla på att dra hur mycket som helst. Det kan ju inte vara en tillfällighet att i princip allting ser ut på det viset. Någon har ju faktiskt tänkt till rätt ordentligt i de sammanhang. Det har inte bara råkat bli så, faktiskt. Och då kan man, i ringenfallet kan man ju säga så här, men Tolkien, han hade väl ändå en uppfattning om, i vart fall, ja, nordiska språk kanske, eller sådär. I någon omfattning i alla fall. Ja, och så vidare. Det gick inte så bra för Petter Stordalen med sina idéer om att sälja det här till Bonnier då. Och ja, som sagt, vi behöver ju kanske inte en ännu mer styrd, eller styrande ägarkoncentration här i Norden. Och det får man väl se som ett tecken då i tiden, när det står i DE att norsk myndighet vill stoppa Petter Stordalens förlagsförsäljning till Bonnier. Och man kan ju vända på det och säga så här också, om man godkänner det så har man ju faktiskt, ja, det går ju från statligt håll då att börja ställa krav när väl kärnan är borta. Så det går ju att köra spelare på två sätt också. Och ja, utan kärnans stöd så är det ju inte så mycket. När man säger så här, när maktbolagen då börjar att tappa makt eller tappar makt, då är det ju som det är. Och då vill man helst inte, alltså, ha någon annan som styr den kraftsamling man gör. Det blir inte bra då, alltså. Och det är naturligtvis en tanke bakom det. Och det är lite samma sak, fast på ett annat plan. När kinesiska ambassaden twittrar och suddar antisemitiska bilder då, eller tecknade bilder, och det kan man ju tycka är lite udda. Och vi säger väl så här om det, till exempel, att Kina har ju en slant eller två då instoppade i före detta palestinska mandatet, alltså de som sedermera kom att bli staten Israel, och efter andra världskriget då. Men det här var ju utlovat redan sedan tidigare då, kan man säga, och i anledning av första världskriget då, så gjorde man det här. Och det här var ju, som vi har sagt hela tiden, det här är ett strategiskt lås för att kontrollera naturresursflöden, alltså. Och strategiska naturresursflöden, då kanske vi ska tillägga också, i den meningen. Och man säger från Kinas håll då om det här, om USA spred demokrati så skulle det se ut så här då, skrev Kinas ambassad i Japan på japanska i anslutning till bilden. Japan är vad Japan är, det var en gammal axelmakt, familjen Hirohito eller kejsardynastin där, det var vad det var också. Så det finns ingenting att diskutera om, och det kan man väl säga att pliktskyldigast så säger naturligtvis Israel vad som måste sägas då. Enligt Israel är det då antisemitiskt att påstå att Israel på något sätt skulle ha något med USAs krig i Mellanöstern att göra. Till att börja dagen med så hade väl ändå inte Israel kunnat komma till överhuvudtaget om det inte var för Sykes-Picot-doktrinen och Balfour-deklarationen, freden i Lausanne och så vidare, FNs tillkomst och det här. Det hade inte varit möjligt. Och det finns samma kockar bakom de här förloppen, eller de här händelserna, hela tiden. Och möjligtvis så hade de andra kepsar på sig, men det är lika förbannat samma jävla personer. Och vi som har sett Åsa-Nisse tycker ju det är lite löjligt, faktiskt. Det blir, ja, ur det perspektivet, det blir lite svenskt,
på det viset. Hur som helst, Israel kan ju knappast beklaga sig över Donald Trump om då herr underlivsporslin eller möjligtvis kamelharry skulle komma på idén att dra ut lite trupp därifrån för att, ja, beroende på hur det här ser ut med Israel eller med Kina. Och ja, det är ju ganska så uppenbart att de här riktigt tråkiga uppgifterna som, ja, så att säga, kan väcka rätt så mycket känslor och som kan skapa rätt mycket opinion, det är ju praktiskt helt enkelt att låta den här administrativa härföraren då under livsporslin, ja, hantera de frågorna helt enkelt. Det är ju jättebra. De som har röstat på honom kommer inte kunna klaga. Vad ska de? Det är ju de som har röstat fram honom. Det är ingen annan. Så de får ju vara glada och tacksamma helt enkelt. Och ja, vad ska en stackars flicka göra om han heter Donald Trump då, eller så motsvarar hans fru eller så? Vad då? Det är ju inte hans fel. Det är ju uppenbart att det är någon annan som ställer till det här nu. Och det är ju, ja, faktiskt så. Det finns en lång planering bakom det här med andra ord. Någon har tänkt till ordentligt. Det är inget tillkommet av en slump och det är inga gissningar eller skott från höften. Man har planerat och det här sitter ihop. Och som sagt, det är ju lite tråkigt för de som utgör den här högerfalangen i Israel. Men som sagt, ett stor Israel, det vore väl ganska fint där när alla människor fick ha den religion de ville och alla människor blev lika behandlade utifrån att de var individer. Det skulle ju vara praktiskt. Och det kommer väl att komma dit. Och frågan är vilken tid det tar. Det kanske inte behöver ta så himla lång tid faktiskt. Men samtidigt är det så här också. Opinionen måste vara mogen. Det måste vara tillräckligt många människor som förstår varför det måste ske. Varför det inte kan vara så att man håller på med apartheidmetoder och såna här grejer. Med, ja, minoritetslagstiftning i Sverige för lika behandling till exempel. De här baklänges historierna, det är liksom ingenting som kommer kunna fortleva, och det kommer inte fortleva. Ingen möjlighet. Den här informationen rör sig alldeles för snabbt på vertikalplanen. De har inga möjligheter att läcktäta nu. Den håller inte vatten. Punkt. Slut. Så är det. Ja, det är mycket som händer naturligtvis som verkar lite konstigt. Men för att göra det lite enkelt kan man väl säga så här, att när Wallenberg möblerar om i toppen av sitt imperium, så kan man väl säga att ett nybildat maktbolag då, med tillgångar på 85 miljarder, blir ägarens ägare då, och här ska strategiska framtidsbeslut fattas. Och nästa generations Wallenbergar skola in. Hur blir det med de här nästa generationerna i de här sammanhangen? Det är klart det kommer nästa generationer Wallenbergare, så länge det finns sådana människor som heter det, så är det väl så. Men frågan är då vilken typ av inflytande de här människorna kommer ha i samhället i förhållande till vad som har varit. Och ja, det finns väl en anledning till att amerikanska justitiedepartementet satte Ericsson mer eller mindre under tvångsförvaltning. De har full insyn. De kan inte göra någonting som inte amerikanska justitiedepartementet har godkänt. Och det hände alltså öppet i november 19. Det här måste man komma ihåg. Det är ett bra datum att minnas i de här sammanhangen. Det är inte så att Mike Pompeo inte begriper att Ericsson kan utöva ett stort inflytande i USA när han samtidigt står och redovisar att man kan inte lämna över telekominfrastrukturen till operatörer från främmande länder. Då ger man bort hela kontrollen av hela landet. Och man dessutom har lyckats schabbla till det så som man har gett bort stora delar av kontrollen över kraftförsörjningen, som dessutom sitter integrerat med telekominfrastrukturen. Då har man jävla skiter i blå skåpet, för den demokratiska nivån, det är alldeles uppenbart. Och det är därför det har varit så noga då att hålla det här utom allmänt synhåll. De här människorna
har faktiskt levt hårt efter devisen att verka utan att synas. Men problemet blir alltså när informationsflödesriktningen förändras och ändrar sig från att i huvudsak vara vertikal till att bli mer horisontell. Då börjar det här spåra ur. Då fungerar det inte längre att verka utan att synas. Och ja, vi kommer väl ha lite koroniska tankar här nu då, eller covidiotiska tankar. Och det finns en unik lista i Expressen. Expressen har naturligtvis ett jävligt tacksamt uppdrag nu för tiden. De måste ju visa då hur illa det har varit ställt och så att säga motsäga allt vad de tidigare har främjat. Och man publicerar den unika listan, så rankas svenska coronaexperter. Och det kan man ju säga är lite sådär. Men det som är, och visar sig då att de här som är kritiska till Folkhälsomyndigheten och så vidare, de är ju liksom på topp i världen, medan Folkhälsomyndighetens gubbar är nog kanske, om vi kan kalla det för, lite mer allmänt hållna kompetensmässigt. Så då. Och, men det hjälper tyvärr inte, därför att Folkhälsomyndigheten är ju, det är en myndighet, gubevars. Och det är dessutom så en Stockholmsbyråkratisk myndighet. Men det är en sak som är alldeles särskilt viktig i det här. Det är att de här Folkhälsomyndighetens experter, de ska också göra ekonomiska överväganden i sin analys för att komma till en slutsats. Och det måste ju säga är fantastiskt. Jag är övertygad om att det här begreppet skuldmättnad, det kan de mycket om. På Folkhälsomyndigheten alldeles säkert då, alltså, eller? Eller möjligen inte. Jag är inte så där övertygad om att Tegnell är skitbra på det här, men möjligtvis är han det. Och ja, det får ju vara som det är med den saken. Han säger vad han säger. Och det kommer han få stå för också. Att det här är ett verktyg, en kuliss, för att dölja det faktum att systemet är skuldmättat, det är helt obestridligt alltså. Helt obestridligt. Likaså är det obestridligt att de här, ja, den här vaxpropagandan som bedrivs är ju faktiskt det enda, alltså vi kallar det för trovärdiga, men det som man skulle misstas för att kunna vara trovärdiga i alla fall då, som kan liksom förklara varför vi helt plötsligt kan sluta med att covidiotia oss. Det är ju så. När alla vaxar sig, då kan man ju säga att allt är bra nu. Om det inte har varit så farligt från början till exempel i det här. Och man dessutom har så att säga avgränsat en riskgrupp med, som innehåller i princip alla möjliga, ja, eller en bra skock med så att säga belastningar eller sjukdomar på organismen, så kan man väl säga så här då, att om man, även om man varken stoppar i dem det ena eller andra, så kommer man ju gentemot befolkningen i övrigt kunna konstatera en rätt så påtaglig överdödlighet i det segmentet. Så är det ju också. Och om man då lägger till då att ja, det dör ju inte så många hjärtinfarkter de här vanliga längre, utan de blir så att säga bokförda på annat konto. Ja, då kan man väl tänka sig det, att kan det finnas en tanke bakom det här alltså? Man kan i alla fall inte utesluta att det kan vara någon som har tänkt så. Utan det står ju med att de säger att de är hedliga och därför ska vi tro på det. I övrigt så finns det inte så mycket som säger att det är så faktiskt. Och det är nog ganska bra att komma ihåg i vad som kommer nu. Och nu kommer det ju tämligen snabbt här också. Ja, hästbranschen påverkar klimatet mer än inrikesflyget. Det kan man ju säga var lite korkat. Sådär. Och ja, det är klart att småtjejerna som har jollat runt på sina hästar i evärdliga tider alltså, nu helt plötsligt ska bli någon form av, ja, klimatkatastrof. Och då visar det då att travsporten då, eller hästbranschen, påverkar klimatet mer än inrikesflyget. Och ja, man kan ju säga så här att då finns det en och annan hästtjej som kommer tycka, då skiter jag i klimatet. Jag dör hellre med min häst alltså. Och det är väl tyvärr så att det måste dras dithän. Att folk måste faktiskt förstå att det här är ju någonting märkligt alltså.
Varför har ingen kommit på det här tidigare? Är det verkligen så att det är så många fler hästar nu än vad det var för länge sedan? För man säger ju trots allt att det är en jättestor klimatboom med flyget. Det var det inte tidigare alltså. Eller hur fan menar han? Ja, det där är ju liksom som det är. Och som sagt, det är ju en saga som handlar om känslostyrning hela tiden. Och det gäller alla nu alltså. Viktigt att inte rusa med känslorna i första läget. Man får faktiskt tänka efter lite grann. Det är SD som är ett stort hot som ska tas på allvar. Redan där är man ju säker på att när Per Westerberg skriver något sånt så, ja, Sverigedemokraterna utgör ett hot mot pressfriheten. Och nu måste man se över det här med grundlagen som vi var inne på här i början. Och ja, det måste man faktiskt göra. Man måste se över grundlagen, det är helt rätt. Fast man ska samtidigt ha klart för sig att Sverigedemokraternas, ja, de är ju lite som Socialdemokraterna på det viset, och de säger ju att de är de nya Socialdemokraterna, och det kan vi ju acceptera att de är. Men det är ju bara det att de menar ju aldrig vad de säger, precis som Socialdemokraterna aldrig menat vad de säger. De har haft i partiprogrammet att de ska avskaffa monarkin hur länge som helst, till exempel, eller från början. Ja, det har inte blivit så mycket med just den saken, kanske man ska säga. Ja, effekterna av det där, den skrivningen i partiprogrammet får man ju säga är, men lite sådär va, kanske. Ja, och ja, Sverigedemokraterna är ju mot globalismen och det här och EU och så vidare. Nej, men det är lite socialdemokratiskt, det är helt säkert. Om det är någonting bra eller inte bra, det får faktiskt en var avgöra själv. Och det är en spännande tid att se om Jimmy går in någon dag innan valet, och om det skulle bli ett sånt alltså, vilket jag inte tror det blir ens. Att i alla fall inte under de här formerna, för vi måste nog rädda de här valsystemen lite grann, men det kommer ju som sagt utifrån att det är så. Men det är frågan om vad de här myndigheterna egentligen duger till i så mått, men det är klart att ja, internationella valobservatörer och så vidare bör ju finnas, för jorden har, planeten har inte råd med ett land som Sverige eller de här skandinaviska länderna med den typen av författningar. Det är de här, alltså juridiska strukturerna är, de är skapade av en intressesfär med ett givet intresse. Det är så. Och ja, de har ställt till krig förr helt enkelt. Och ja, på 1800-talet var det ju rätt så nära hemma då, kan man säga. Och det var ju en del väldigt märkliga turer där i mitten på 1800-talet, alltså då gällande det här kriget mellan Danmark och Schleswig. Det är väldigt speciellt får man säga, och det finns alltså på Netflix det där, och det är väl värt att tänka på vad de egentligen pratar om i de här politiska diskussionerna och så vidare. Och man har då slagit mynt av det där och fått framställt det som att folket var helt förblindat, och ja, befolkningen hurrade över det andra utbrottet i det här kriget. Tyckte det var jättebra att man ställde, så att säga, armén på krigsfot igen. Det går att göra mycket med den här opinionsbildningen, och det går inte att göra ett skit utan att man har opinionen med sig. Och ja, det är ju, fast det där var så dumt, det som hände då i Danmark, att ja, en engelsk utrikesminister Palmerston där, han uttryckte sig att det fanns bara, ja, tre människor, bevingat uttryck alltså, så, men det kan ni läsa om i det här, och ja, det är mycket, mycket, mycket speciellt, och det har varit fingrar i, och det finns massor med bilder bevarade från den här tiden också, med den här, ja, vad ska vi säga, den heliga treenigheten då, för det här var ju så att Danmark ansåg ju att då att de var Guds utvalda folk dessutom då i den här propagandan, och det var helt liksom rätt att försöka snatta åt sig Schleswig ifrån Tyskland, och det var väl, ja, sådär
oaktat hur historien såg ut, men där ska man ju kanske minnas någonstans också då att de här 1800-talet där, det hade ju ändå sin grund någonstans bak i 1700-talet som i sin tur hade det i 1600-talet och så vidare. Och då kan man väl säga, då började det lukta råtta. Då vet man vad det var för någonting som hände. Och de här mönstren, ja, de går alltså igen hela tiden. Och nu blir det lite tydligare eftersom informationen rör sig så snabbt på horisontalplanet, och inom kort kommer så att säga det här att bli mycket tydligt helt enkelt, och man kommer kunna se hur det här kokar ihop. Det ser man redan nu i och för sig då, men då måste man så att säga kunna lite mer. Snart kan man kunna lite mindre och ändå se att det är tydligt. Och det behöver man inte ha någon palantir för att göra. Det kan man faktiskt se ändå, även om man kanske gör lite rolig och kallar en bloggsida för palantir då. För att jävlas också dessutom med de som hade tagit tabbe på det ut, eller det bolagsnamnet, fast det inte fanns registrerat. Det knakar alltså i Börjes brygga, va? Och det är ryggraden som börjar ge sig helt enkelt. Han håller på att gå av. Och Attendo måste lägga korten på bordet. Det går inte att ta emot en massa pengar från staten och sen sitta och dela ut de här pengarna i bonusar till företagsledningen. Det är ingenting som den allmänna opinionen tål det minsta av i det här läget som nu råder. Det måste man också ta i beaktande. Vi kommer att få se en massa saker med de här militära teknologiska landvinningarna som har gjorts för alla billiga system, och vad egentligen det här har syftat till. Om det här nu hela tiden regisserade teatrar, så ja, vad är då egentligen de här militärmaskinerna eller krigsmakterna? Vad är det för någonting egentligen? Det är ju någon, man får nästan ja, intrycket av att det lever på en konstruktion av en villfarelse som faktiskt egentligen inte finns i det här. Så är det också. Och ja, man kan väl tänka sig att när engelsmännen med sin nya fina Queen Elizabeth-båt där tycker att de ska använda F-35B för att rensa bort Daesh från Irak då, så får man ju nästan känslan av att nu är det nog städningsdags här då. Och det kan man ju inte klaga på Donald Trump. Alltså är det så att det finns då Blackwater eller Akademia där, så men ja, och det gör det ju så. Men ingen kan klaga på att Donald Trump skjuter amerikaner i så fall. Så är det också. Det är ju någon annan som står för det då helt enkelt. Det kan man ju inte begära att engelsmännen ska känna till det här. Och ja, det är ju som sagt, det är ju fel att de är där, så. Whatever liksom. Så går det till, och naturligtvis, det här är gammalt som jag sagt, och det här med nordiska girighetens aner, den är ju fantastisk, och det är ju ett mycket otydligt blad i historieböckerna det här alltså. Bland runor och andra villfarelser kanske. Ja, nej, det är nog inte sådär jättebra beskrivet alla gånger, och det kan man ju kanske tänka sig att det kan ha legat en tanke bakom det då. Eller kanske två till och med. Och det är klart att man ska säga, när höjden av filosofisk materialism, det måste ju ändå vara att man gräver i död form då, så låter man, har man då till, före sagt till att jag ska ta med mig det där och där och där, och så dödar vi den där delen av byn här och så gräver vi ner dem med mig. Ja, och så. När vi åker till Valhall allihopa. Ja, det kan man ju tycka är lite sådär speciellt, men det kan man ju, man kan inte se det på så många andra ställen på planeten. Sådär liksom, och klart att grekerna, eller på sig, egyptierna och sådär, de höll väl också på sådär med, ja, guldkister och sådär skit. Men ja, hur som helst, så det är någon speciell ton i tanken när man tänker sådär, alltså det, alltså den egna nyttomaximeringen tycks inte ha varit särskilt eftersatt
helt enkelt. Den tycks ha firat väldiga triumfer i själarna då på den tiden. Och det är ju som man kan tycka är lustigt och sådär med Franske Bengtsson och den här mustiga språkliga behandlingen. Det är ju roligt sådär, men det är många, det finns ju knappt någon som inte har skrattat om läser Röda Orm då. Men man är lite mera allvarsamt så kan man ju tycka det. Om inte det där blir liksom kraftigt urtvättat på något vis, så ja, då har vi någonting nu här som inte är sådär jävla hundra liksom. Och jag vet inte om det sinnelaget är sådär jävla bra till grund för att bygga ett samhälle på, ett långsiktigt hållbart samhälle speciellt då. Det här med att ja, gräva ner döda folk för att de ska ha sällskap i döden och sådär, det är inte exakt glasklart alltså. Men i alla fall, det är ju som det är. Och vi har en massa olika idéer utomlands nu, och en av de idéerna är att så här, att nog är nog. När rättvisa inte längre innebär en neutral eller lika tillämpning av lagarna, upphör det att vara rättvisa. Jag inser naturligtvis att det inte kommer att bli någon FBI-reform under Biden. Därför uppmanar jag starkt det republikanska partiet att avskaffa FBI, stänga byrån och sedan rekonstruera den från grunden. Viktiga grunder i sina kampanjer både 2022 och 2024. Jag är säker på att vi har anfört, om inte klockrent just med de orden så här, så är det i alla fall ingen som kan påstå att vi inte har sagt att vi måste nog, eller människor måste nog börja ifrågasätta vad de här underrättstjänsterna egentligen bedriver för typ av verksamhet och vems nyttosyften de egentligen fyller med den verksamheten. Så det är ju faktiskt så. Nu har det spritt sig då till, så det är till och med uppe då på Zero Hedge att det är konstigt. Och det visar sig ju mycket riktigt att FBI är ju fruktansvärt korrumperad. Det är absolut häpnadsväckande. Absolut häpnadsväckande. Och det får man ju, man kan ju säga mycket om J. Edgar Hoover där, men det är någonstans ändå så. Det är klart att han höll ju den djupa staten på mattan lite grann med de metoder och tillvägagångssätt han höll sig med, och det var ju kanske bra då. Men samtidigt var det ju så att det gjorde ju så att han spelade ju likadant själv då. Det var ju hållhakar liksom som gällde där. Det var ju registerhållning på massa saker helt enkelt. Och redan där har ju det här så att säga förfelats. Men det kan man ju, andra sidan kan man ju säga, han hade kanske inget val heller. Det var kanske det enda sättet som, ja, han satt ju det typ 50 år alltså, ett halvt sekel eller så, om det var så exakt, men ja, till 70-talet tror jag det var i alla fall. Och ja, det är ju lite speciellt, och vi har ju naturligtvis samma sak här. Och det här är ju, FBI är alltså inte den enda underrättelsetjänsten i USA, det finns några till då, och det är ju ligger i farans riktning då, att det är fan inte de enda korrumperade individerna, de i FBI alltså, det finns några till kanske. Ja, ni förstår, det har vi sagt några gånger sådär. Och ja, Fredrik Reinfeldt, han blir ny ordförande i Drivkraft Sverige då, och ja, det är ju naturligtvis någon, det är en branschorganisation för petroleum och biodrivmedelsindustrin. Och det får man väl säga, Fritz Hingsten eller Brunögat då, han är ju en riktig klippa alltså. Han är ju hedlig av hävd liksom. Så är det ju. Och hans ännu hedligare fru, som förmodligen är den som har så att säga lett tåget i familjen egentligen. De är ju naturligtvis ett riktigt rada par alltså, det är klart de fann varandra. Och det var väl inte så kanske att Brunögat var liksom det moraliska samvetet så där som, nej, så var det nog inte, nej. De hade nog diskussioner om vad de pysslade med på jobbet, om vi säger som så då. Och med det så kan man väl säga att då är det ju som det är faktiskt. Och det är många såna här grejer som kommer, det gamla ökända östrogenhavet stormar, och de här gamla gubbarna jag hade i kraftbordssammanhang
hängande över mig hela tiden och rabblande en jävla massa historier. Det var hur, i alla fall, den ena i vart fall, den andra var mer intresserad av knäböjningarna. Men den här ena herrn där i fråga med en, ja, den andra hade också mustascher. De hade jättemustascher båda två, men han hade sån här knävelborrsmustasch då i alla fall. Och ja, de tjatade ju om det här jävla östrogenhavet, alltså det var ju ett elände alltså. Och ja, det var lite olika sådana här grejer och det var en del smarta grejer också, som man kan säga så här att till exempel, du kommer, de sa till mig så här, du kommer få uppleva när så här, prisbildningen eller prissättningsmekanismen på födoämnen står i direkt proportion mot NPU-värdet, alltså nettoproteinutnyttjandet är det man stoppar i. Så eftersom det är sån där kraftsport och sånt, det handlar ju en extremt mycket om vad man stoppar i munnen liksom och sväljer och sådär. Och man ska tugga länge också, nedbrytningsenzymer i munnen, så bla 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 bla. Så här, ja. Och ja, det är ju en massa naturligtvis med det här. Och det här kommer tillbaka nu hela tiden, hur, och hur hjärnan fungerar och sådär. Det är också sådana här grejer som de här farbröderna älskade och babbla i timmar om då. Så om ni undrar var det här kommer ifrån då, så är det väl därifrån då. Och det här med åldrandet är ju någonting som har med då den neuromuskulära funktionen i kroppen att göra då. Att den faller alltså. Det går inte lika bra helt enkelt. Och det i sin tur beror på då att det blir en minskad genomströmning i kroppen. Syresättningsapparaten blir sämre helt enkelt då. I och med att det blir en massa då restprodukter i ursprungen i musklerna så här. Och det är väl så där kanske då. Vi har väl, ja, det kan inte uteslutas från att vara milt beroende på de endokrina balanserna i kroppen och våra östrogenhavet där alltså. Och det är klart att då är det ju inte bra med det här med testosteronhistorierna. Det är ju lite fantastiskt helt enkelt. Och ja, det är ju allt ont i kroppen. Det beror på testosteron då enligt då dagens PK-korridor. Och det är ju lite speciellt trots allt. Och så var det ju inte tidigare. På det viset, det var aldrig så. Det kom till, det blev som någon slags modefluga där och man blev galen mördare och yxmördare, men till slut höll inte det där liksom, för alla kände några som hade hållit på med det där och det var som inte så många yxmördartyper där liksom. Däremot var det en del skeva människor som höll på också i kraftsportsammanhang och då kunde det ju bli lite stokigt, men det hade ju liksom, det är ungefär som covid-19, då mäter man i riskgruppen så ja, då kommer man se att det här finns det överdödlighet liksom ändå. Och det är ju inte så där jättesvårt att haja liksom. Och ja, att vara högutbildad hjälper alltså inte mot att hjärnan krymper. Så signalvärdet i det här då, det här är en ny undersökning då som kommer från Umeå då. Och ja, det kan man ju tycka är lite så där speciellt. Vi ska alltså acceptera att vi blir dummer och det är ingenting att göra något åt alltså. Man kan väl säga så här att är det någon som egentligen är det konstigt så här att de flesta människor borde se hur åldrandet tar sig uttryck på kroppen. Det är liksom det är kutrygget och det finns liksom ja, axlarnas baksida och så vidare, muskler, romboider och sådär inåt och som drar och det är inte så svårt att se alltså att det är någonting som inte lirar i rörelseapparaten där alltså. Och det i sin tur får ju en massa följder då när, så att säga, när axlarna roterar och tippar då till exempel och så, då händer ju någonting med ryggraden då och det innebär ju någonstans så sitter den ihop med bäckenbenet till exempel och då kommer bäckenbenet påverkas av den förskjutningen också. Och så vidare, jag har tjatat om det här redan några gånger men, och jag kommer fortsätta tjata om det mycket mer och så att säga djupare efterhand som den här andra delarna klarnar. Men det här är ju någonting som är väldigt märkligt i, så att säga, inom friskvården i det här landet. Hur man så totalt flagrant alltså bara blundar lite och låtsas som det här inte finns. Och det blir lite sådär Anna Skipper-variant av det här. Som borde vara något helt annat. Det borde vara en central grej så att säga. Förstå sin egen kropp då och hur signalverkan är i muskler och såna här grejer. Vilka muskler som egentligen jobbar ihop
vi en rörelse och så vidare. Hur känns det så att säga? Yoga är ju lite av den modellen så där, att, men där har man ju så att säga istället utgår man ifrån ett rörelsemönster istället för att utgå ifrån känslan och inuti musklerna så att säga. Vad händer egentligen? Hur kontraherar man och hur känns det om man håller emot med antagonisten då? Så här. Och det behöver inte bara liksom spänna biceps, triceps i överarmen då. Så där, utan det finns ju lite mer komplicerade grejer då, som är via bröster och ja, de alltså muskler i axeln som roterar underarmen till överarmen, eller armen då ska jag säga. Det där är lite viktigt och det måste vi faktiskt ta tag i. Det kommer inte, det här går inte alls bra som det är nu. Alltså folk ser ut som fan i kroppen alltså. Det kommer inte fungera det här på lång sikt. Det kommer bli asdåligt kan jag lova. Helt jävla säkert alltså om inte vi får stil på det där. Och ja, det är någonting som man inte tar tag i så här himla lätt. Det är jävla mycket. Och tyvärr är det ju som med allting annat. Det är omöjligt för en färgblind att förklara hur en färgkarta ser ut. Det är bara så. Förklara hur en känsla känns som man aldrig upplevt. Det går inte. Och därför blir det jävligt taffligt. På så sätt. Och ja, det är naturligtvis så att sånt finns ju inte inom utbildningssystemet i så mått då, faktiskt. Ja. Det är så att fler borde kunna inse nu att det är lite opraktiskt med yvigheten då mellan varven i övrigt och att den opinionsbildningsmässiga rollen för MSM är att förstärka just dessa yvigheter för att dölja verkligheten. Och det är ju återkommande det här alltså att samma billiga metodval hela tiden då när man ser Werne och Ågård. Ja. Whatever liksom. Uttrycka sig så är det bara att följa deras förlöjligande argument så går det inte att missa. Och de är ju jättesnabba då på att börja snacka om att Rothschild styr, det är en judisk konspiration. Och det spelar egentligen ingen roll hur många gånger jag sitter och säger att det är inte det. Alltså inte. Så, det har ingen betydelse. Utan om man tar till exempel det här Agord-klippet då med den här intervjun som vi delade och la upp då, hela intervjun, så kan vi konstatera då att det är ju som det är fånigt liksom. Vi ska, och Kent Werne ska vi inte tala om alltså. Där det står att Wallenberg styr Soros, där säger han då på tv då att Soros styr Wallenberg, jag påstår det på det här klippet då som han spelar upp då i, eller som han visar bild på i tv då. Och det är ju helt jättespeciellt. Och om det var CIA som etablerar de här konspirationsteoribegreppen eller konspirationsteoretiker som begrepp betraktat då, så då måste man väl ändå tänka sig så här, då måste man ju ändå lägga med lite massäck i massäckskorgen va? Sådär. Och då är det ju då liksom, då skapar man väl ett antal sådana här vättar, alltså lockfåglar. Och så springer folk på dem då. Det spelar ju ingen roll hur mycket vi sitter här och skriker om att nej, men vi säger ju inte, så vi säger ju tvärtom liksom. Vi säger att det är investorintressena som har varit liksom, alltså George Soros han har fan inte varit vid tiden för de ostindiska kompanierna, han låg inte i bakvattnet på första och andra världskriget, han var inte med vid skapandet av det kalla kriget och de här grejerna. Det är bara så. Men det blir ju också med viss naturligtvis, eller naturlighet så att det är ju de här argumenten som hela tiden kommer att anföras för att förlöjliga, förminska, misskreditera och så vidare. Och därför var det från början redan spantat för att när, ja jag kommer inte ihåg exakt, ja det var lite andra händelser i mitt liv då som hände sådär, men i alla fall så hade jag kommit på det här då att ja, men jag tar, och det här var efter jag gjorde det här famösa försöket att gå med i Socialdemokraterna och för att konstatera att Anders Lindberg och Robert Nord och det här gänget, de var en smula mer korrumperade än vad man kanske kunde ha föreställt sig från början, så lite lätt bara naturligtvis, men i alla fall det var väl lite sådär. Då kom jag på i alla fall att man kan hålla små utbildningar för alltså lokalavdelningar i partier sådär. Då skulle jag hålla en föreläsning för Vänsterpartiet i Tranemo om pengar och hur det här har så att säga
de här enskilda vinstmaximeringsintressena har exploaterat, ja, västvärlden och hela världen i och för sig då, under väldigt lång tid. Och jag skulle då hålla det då till monetärmekaniken, alltså den tekniska grunden till varför det här blir så här, på grund av att pengar skapas som de skapas och är vad de är då, alltså räntebelastade skulder som kontrolleras av en enskild part. Och det tog ju inte lång tid, ska man säga, då dök Expo upp. Ja, och då hade jag haft då en, ja, rätt många diskussioner på den tiden då här med Lotta Gröning och så. Och ja, vi hade mycket kontakt och så här, korrespondens på mejl och så där. Och ja, hon höll väl med i allting så där, och det var ju liksom, och sen var det då diskussioner om det här med att, ja, det här med förintelsen då. Jag hävdar ju då liksom, som jag gör idag, att det ligger en klar fördel i att faktiskt ifrågasätta all historieskrivning. För man kan inte riskera att det inte är ett, det kan, eller så här, det kan ju faktiskt vara så att det finns ett enskilt intresse bakom historieskrivningen. Och i så fall är det ju inte ett allmänt intresse, och det är ju följaktligen inte heller bäst för alla. Och därför får man inte ha heliga grejer då på det viset, saker som inte får ifrågasättas. Det går inte, man kan, det har inte råd att hålla sig med det om vi ska komma framåt. Annars hade fortfarande Tor och Freja funnits, och vi hade grävt ner varandra i gräsmattan, för man skulle göra sällskap till den högre stående klanledaren när han dog då. Det går inte, man kan inte hålla på det viset, alltså. Det är korkat helt enkelt. Och ja, då blev jag då förintelseförnekare, och jag frågade väl då ungefär att, som att, ja, men exakt vilka är det jag säger inte har dött nu då, eller vad är det jag förnekar för någonting och sådär. Och det här var diskussioner som skedde då på, ja, Lotta Grönings sida då, eller var hennes Facebook-sida, eller om det var hennes sida på Aftonbladet, jag vet inte. Ja, med korrespondensen finns, ni kan kolla på bloggen, det finns när Kalle och Lotta i landet Falukorv, eller vad fan det står liksom. Men Kalle och Lotta räcker säkert. Ja, och hur som helst så blir ju hon lite pressad då av det här, och får ju massa pådrag på sig uppifrån då, när man hävdar då att hon måste göra sig av med mig och så här. Och den här korrespondensen finns alltså på bloggen, så det är bara i landet, Kalle och Lotta i landet Falukorv är det snabbaste. Och det här är ju liksom, ja, vad fan ska man säga liksom. Och jag förklarar nu, du ska inte vika dig för det där alltså. Och min andemening var ju det att om inte vi har gjort fel, någon av oss då, så kan vi inte, absolut inte vika sig för sånt där skit liksom. Det som måste ske i det fallet, och det var ju fullt på det klara med då, att då måste det ju faktiskt bli så att då får man exponera de här jävla skitbegreppen för vad de är. Det är stigmatiseringsbegrepp och ingenting annat. Och det var ju liksom, fan vad jobbigt också, men ja, då får det ju bli så får man ta tag i det liksom. Och så fick man ha då riksantisemit under ett antal år. Det är ju ingen idag som ja, min bästa vilja i världen inte, eller som kan säga då liksom, när jag verkar vara antisemitisk på det viset. Nej, men jag säger väl, jag publicerar ju massor från Israel och så vidare i det här, och förklarar hur den politiska strukturen ser ut och rågångarna ser ut och varför förloppen ser ut som de gör i det här. Och ja, jag vet inte, det är samma sak, det är ju samma sak med Saudiarabien och så vidare. Så det är, ja, och det blir ju ganska tydligt att det är ett kulissväsende det här, och det är skapat för det. Men om man börjar frågasätta kulissväsendet, då blir det som sagt inte så där in i helvete populärt. Och ja, det här är ju någonting som har hållit på en stund, skulle man väl kunna säga. Och det är bra om fler sätter sig in i de här frågorna med antisemitism och det här, vad är det för begrepp liksom, och varför skapas det här då? Vem skapade det här och så vidare och så vidare. Det här är bra grejer att känna till. Det är naturligtvis inte så populärt hos alla som håller sig för att vara då nationalister, eller vad de väljer att kalla det där för, eller sådär, som är då folkbegeistrade eller blodsbegeistrade. Då är det ju som så att någonstans i det här så har ju då det judiska folket, eller den judiska identiteten så att säga, varit en väg framåt för de här nationalisterna. För det var väl så trots allt att den här herr Hitler, han lyckades väl inte nå vidare med att bevisa det där med judiskt folk och såna här prylar.
Han lyckades ju aldrig bevisa vad det där var för någonting egentligen. Och hur kan det komma sig? Han hade väl resurser. Om det är en portalgrej för hela den rörelsen så, jaha. Och de lyckades inte ens, det var ju hur godtyckligt som helst alltså. Det var väl märkligt. Kanske eller inte. Nej, det där är som sagt rök och speglar för att vi inte ska titta på vad som egentligen sker rakt framför våra näsor i öppen dager. Det är jättespännande att höra om att makarna Gates ska nu gå delade vägar. Och det är ju lite sådär kan man tycka och töntigt och så. Men det finns några andra aspekter på det. Det här sker alltså samtidigt som man skapar då det här nya Wallenbergbolaget. Och det lovas då från Bill och Melinda Gates sida att om man försäkrar till och med att deras gemensamma välgörenhetsstiftelse som är världens största privata inte kommer att påverkas. Nu handlar det ju det här i Investorfallet om Knut och Alice Wallenbergs stiftelse bland annat. Det är flera stiftelser de har. Och de kommer ju att påverkas i det här. Och det kommer att göra i Gates-fallet också. Och kopplingarna de emellan då, så att säga, de här kopplingarna de här stiftelserna emellan, de är inte obetydliga på något sätt. Det är trots allt så att Microsoft då betalar licensavgifter till Ericsson. Så kan man ju säga då att det är ju inte mer än kanske vad som ska motivera samröret, för det finns ju en hel del andra grejer bakom där. Det är inte så att Bill Gates är något annat än en marionettmiljardär va? På så vis. Det är ju liksom ingen maktspelare på så vis, och det är inte gjort Soros heller. Och så tycker man inte om att man uttrycker sig, eller att jag uttrycker mig, eller för att vi uttrycker sig ska jag säga. Det är länge sedan det här började, och det har blivit rätt så vittgående och sitter framförallt jävligt djupt. För att knyta tillbaka till de här festligheterna i Danmark då man höll på och vilseledde och förtrollade den danska befolkningen med att det var Guds utvalda folk och så vidare. Och man tog i och sa att det här första delen av det här kriget, där jävlar man gav tyskarna på nöten alltså. Och så vidare. Och nu är det dags här igen egentligen. Men nu är det nya lättnader i Danmark, festa så länge du vill. Och vad som blir konsekvensen av det, det är väl en sak i alla fall. Grunden är rätt given, att det land som är dummast kommer att behöva mest folkbildning, så är det också. Så man kan se det på det land som har restriktionerna kvar längst tid kommer att vinna priset som den mest vilseledda och dumma befolkningen på planeten. Undrar vilken det kan bli. Men vi ska inte bli sist, så är det bara. Vi ska inte bli sist, så är det. Jaha, vad ska man säga? Det är ju tråkigt det här med Danmark och Norge och Sverige. Är det ju. Och där är en annan detalj som är så jävla tråkig, tror jag. Det är att inte ha gått att hålla vattentäta skott över tid för Investor. Det är helt säkert på det här viset att det finns information i Danmark och Norge till exempel om Investor som inte är känd i Sverige. Naturligtvis vice versa då, att det finns en jävla massa information i Sverige som inte är känd i Norge och Danmark, det är helt säkert sådär. Ja, och man kan ju säga så här att när det gäller då Finland till exempel, så är det ju faktiskt så stora än så är vad det är liksom. Och det ingår bland de här företagen när det gäller den här omstruktureringen, fonderna och ägandet. Där. Det är som inte, Finland har aldrig varit något annat eller. Det är bara så. Och vi tycker att ni ska stödja motorcykelhjärnen här i Skandinavien. Faktiskt, han har inte så jävla lätt alltså. Men, han är van och krigar för sig själv, och det gör han ju med den här äran såklart liksom. Sen får vi väl se var det tar vägen.
med det. Vi hoppas att det blir bra i vart fall, och det kommer att bli bra här i Norden, och vi hoppas att Anno gör ett kanonjobb i det här. Och vad är det så märkligt med de här börserna nu då? De faller tvärt rakt av. Är det konstigt? Det är lite grann som den där glitcharna, va? Valet i USA. Det var ingen som kunde förklara riktigt hur det där gick till. Och det kan man ju säga är liksom lite sådär speciellt. Och ja, det är ju sådär när man, så att säga, som en analytiker då, eller en handelsplattform IG på Twitter där, som säger så här: det är okej. Och inte veta varför terminerna rör sig, skriver man då. Ja, ja. Nej, men det kan man ju tycka då liksom. Det kan man ju tycka. Det bara rör sig ändå liksom. Som med Joe Biden och Donald Trump där alltså. Det bara rörde sig liksom, och så blev det något annat. Ja, ja, men då kanske inte spelar så stor roll då att det blev så. Man vet ju inte. Det är alltså systemet med handeln, börserna alltså. Det är ju vad det är. Och det har alltid varit det. Det har aldrig varit något annat. Och sen har folk då trott att det är någonting helt annat. Och det är ju hela vetenskapen uppbyggt på det här. Det är lite kul faktiskt, kan man tycka. Ja, det blir konsekvenser av Gates skilsmässa. Det kom man på en gång trots det där löftet. Och man skriver till och med att så kan Gates skilsmässa skaka om världsekonomin. Det kan man ju säga. Och det kommer man ju kunna konstatera att det inte bara det som kommer komma i ljuset av verkligheten i den frågan alldeles säkert. Det här med jordägandet kommer att komma upp. En intressant detalj är ju att Tullverket har i alla fall slutat sova lika mycket på jobbet. Och det må ju vara så att initierade källor på Tullverket säger att det är väldigt lätt att överskatta då Tullverkets underrättelsetjänsts arbetsförmåga och arbetskapacitet. Då, liksom, eller prestanda skulle man kunna drista det till att säga att det uttrycks om också. Men ja, i alla fall, nu gör man i alla fall vissa bättringar eller förbättringar då. Och då tog man 30 kilo narkotika på väg till Norrköping. Och det är ju intressant så här, den här storleken på de här narkotikabeslagen, den blir ju liksom större, astronomiskt mycket större. Och när det gäller då Östergötland och ja, nejderna där kring, då är det ju liksom... Det ska man inte heller glömma bort om man ser det här ur ett covid-19-perspektiv, var den här smittan har spridit sig. Och man kan säga så här, var Stockholmsbyråkratin finns mest utbredd. Om man gör de, så att säga, jämförelseperspektiven, då blir det ju lite lacho. Det går som hand i handske liksom, det här. Faktiskt. Jaha, ryska säkerhetsrådets chef kopplar då George Soros till insatser att destabilisera nationer eller länder då över hela världen, inklusive då Amerikas förenta stater. Och det är ju en riktig konspiration enligt Kent Werner och Agard eller Agord eller sådär. Mm. Ja, men då så. Då vet vi ju att den här ryska säkerhetsrådets chef är en riktig jävla tralljök för de här två journalisterna ifrån Sverige. That is the shit liksom. Eller not so mycket. Jaha, och idag får vi veta som sagt hur det går med Back Online för Donald Trumps vidkommande. Dock så har vi som sagt, vi tror inte riktigt på att man kan släppa Facebook på det sättet fritt, eller lämna det på det viset. Han är ju redan på Facebook dessutom med de här andra sidorna, så det verkar ju lite, ja, det finns, man kommer säga så här, om han inte kommer med på Facebook, och dessutom är det så att Facebook, det är hans konto, är ju någonting väldigt, väldigt stort för Facebook.
Så det är också, om det nu är 80 miljoner människor som följer det där, då är det ju liksom någonting som man måste ta hänsyn till företagsekonomiskt också. Men det kan ju bero på andra saker också. Det är ju, frågan är ju hur mycket materialrätt det finns inblandade i den här ekvationen. Alltså hur mycket patent är Facebook uppbyggt på? Alltså, hur mycket materialrättsliga tillgångar finns det inblandat i det här och så vidare? Det är ju lite sådana saker man måste tänka på i det här. Och det är ju faktiskt viktigt. Men det får vi väl se under dagen. Är det så att han inte kommer med, så kommer det väl gå ut för Facebook ganska snabbt. Men ja, vi får se, som sagt. Det är det bästa alternativet som är valt, helt garanterat, med avseende på vad som komma skall. Så. Och ja, vi tror nog att det blir så att han blir kvar. Och ja, de diaboliska effekterna av vax, de ser ut att vara något mindre sinistra när det kommer en game changer. Alltså Pfizer utvecklar ett piller då, eller en kapsel, för att behandla covid-19 då. Och den kommer kunna komma ut på marknaden i slutet av 2021. Som sagt, det gäller att hitta en politiskt trovärdig utväg när man har lyckats måla in sig i hörnet som de har gjort nu. Och inte bara lyckats, det har ju blivit så, man har ju gjort så med flit för att de ska exponera sig själva i det här, och det gör de ju faktiskt rätt bra nu. Det går inte att komma på så många andra och bättre sätt för det här, om man då, det här bygger på folkbildning, och det gör det. Jaha, ja, för att hålla sig till sanningen då, det här med ja, USA och G7 då, det handlar om att ja, kapsla in Kina helt enkelt. Sanktionera bort det där. Och ja, det är jättespeciellt, och det är naturligtvis någonting som handlar om folkbildning. Det handlar om att exponera den djupa staten som global företeelse. Det handlar om att bryta de här mönstren som de här globalisterna har etablerat. Och sanningen att säga, så börjar det bli lite så här för oss som håller på med den här kanalen och så, och er då, ni inkluderade i det, så att det är väl ändå, det är inte lite konstigt alltså att det snackas mycket om de här globalisterna. Ja, men då så, då bara räkna upp de där jävla globalisterna då, och räkna upp de där bolagen. Men fan kontrollerar vad bakom dem där egentligen? Så vem är det som kan spela över gränserna? Den som kan spela över gränserna kan ju så att säga påverka utrikespolitiken för andra länder. Och den styr inrikespolitiken, och det är ju liksom lite mer kort, kraft i korten om man säger. Högre valörer helt enkelt. Och ja, man hör ju inte så många sådana här, om så många globala familjer. Alltså hur många familjer finns det som har representation i 184 länder? Och vad är det för typ av verksamhet? Vad kan det vara för något? Hur många sådana familjer finns det? Finns det många? Ja, det kanske det finns. Men vi känner inte till så många på det viset. Det finns de som har fler, men alltså det här med att ha så många och så speciella ämnesområden, det, eller verksamhetsområden, det är ju sådär va? Men ja, det är lite för öppet för att det ska kunna vara riktigt trovärdigt. Jaha, och här hemma blir det då följaktligen, ja, någon måste bromsa utvecklingstakten, och när det rullar av sig själv allt snabbare dit det lutar, och vi är på väg mot klimatforskarnas värsta scenario. Och ja, vad ska man säga? Det är väl som det är, och de flesta bara skakar på huvudet och tycker att kärringen ska krypa ner under en sten igen. En annan lite spännande grej, det är att det är en, ja, ett fartyg då ska vi kalla det för då, som har tippat. Och ja, det här med att saker går i cirklar och går runt när dumheten råder. Vi kommer ihåg en svensk en gång som stod på Vita husets gräsmatta och pratade till The Little People. Och han heter Carl-Henrik Svanberg. Och ja, det gällde en oljeborrplattform, Event Horizon. Och ja,
vi är inte riktigt säkra på att det inte är en del i det här opinionsbildningsspelet och att man nu gör ett exempel faktiskt. Men det kommer att visa sig, vi flaggar lite för att det är så, för det tror vi bestämt att det är. Och som sagt, Donald Trump, han sjösätter då den här nya plattformen och vi får väl se helt enkelt vad det landar i. Det kommer att bli bra hur som helst. Det här är planerat sedan väldigt, väldigt, väldigt länge. När Michael Flynn går ut och säger att det är då ja, high alert och ingen får komma in och ingen får komma och se något och så vidare. Och, ja, en general där, Joint Chief of Staff då, är ordförande där, han är borta då liksom och ja. Och ingen från Biden-administrationen får komma in i Pentagon. Det är ju lite så där om man ser sådär. Och ja, som vi skriver då, i tider som här finns det ingen anledning att rusa med känslor. Och ja, han skriver vidare då, eller han lär ska skriva vidare, ska vi kanske säga för säkerhets skull då. Att ja, amerikanska militären har allt som de behöver och de kommer inte vänta för eller på någon sån här slut, att man slutför den här revisionen av valresultatet. Och ja, Trump han vann och ja, de vet det och de kommer exponera ja, alla inblandade och ingen kommer att bo i Vita huset igen och han kommer komma tillbaka i maj, juni, juli och ja, och militära operationer är på gång. Det här med att torgföra vad man ska göra, det är ju så att säga, det är en del av överraskningsmomentet som ja, man ska säga, förekommer mera sällan. Kan vi väl hålla oss till att säga det då. Men vi kan väl inte helt så att säga släppa att det, ja, det kan ju ligga något i det då för. Men det är ju någonstans också i så fall någon form av besvikelse för att man är tvungen att göra på det här viset tydligen av tidsskäl då. Att man har inte fått folk att begripa tillräckligt bra. Det verkar konstigt alltså det här. Ja, det verkar konstigt. Vi säger ingenting om det annat än det vi har sagt alltså. Det finns ingen anledning att rusa med känslor. Äntligen ska vi få vår hämnd och bla bla bla. Alltså nej, det är ingen bra grej. Det är inte bra i något sammanhang. Så det tror vi inte alls på. Vi, ja, det här med äkta konton är ju vad det är. Nu har Lynn Wood då enligt ett, något som ser ut som hans konto i alla fall. Han har ännu värre då liksom och ja, han har avslöjande gällande Joe Biden, Barack Obama, ja, John Roberts, Hillary Clinton, Nancy Pelosi, Mike Pence, Jeffrey Epstein, Bill Gates och tusentals mer och påstår sig ha sett bevisningen och den är helt klar liksom. Jaha. Ja, det kanske den är. Men som sagt, känslotriggning kan vara vad det är också. Så får man nog se på det faktiskt. Och ja, hur som helst, ja, USAs största jordbruksmarksägare är ju de här två gatorna då. Och lite lustigt då med bildvalet skulle man väl kunna säga. Sådär. Och ja, det är ju lite speciellt det där med att äga land då. Om de har livsmedelsbrist och det där måste folk faktiskt funderar lite på att äga land i land. Hur mycket land kan någon äga? Och Bo Jonsson Grip, han ägde rätt mycket land, va? Tror jag. Och ja, och så vidare. Vad är lämpligt egentligen? Och hur ska kostnaderna för den här, det här ägda landet bestridas i förhållande till det allmännas del i det? Det blir ju lite udda, kan man säga. Det måste nog folk börja fundera på. Det är många saker nu som kommer sådana här ja, nytänkande helt enkelt för många. Och ja, det kommer inte bli så roligt helt enkelt. Det är många andra historier som kommer att komma i dagens ljus också. Det visar sig att Barack Obama har varit på möte i Serbien med Dominion-maskinerna. Vi vet då till exempel att den här
ja, fina svenska Liljycken. Han har varit där också och haft möte med Dominion Machines-gänget, och det har gjort Soros också, och en, ja, vad heter han nu, den här generalen som var med, jag kommer inte ihåg, men i alla fall, de, det är ju en rätt tjusig grej med det här, det är ju som inte så svårt att fatta vad det var snack om då, så här. Sen var det val i Serbien och det var fusk och såna grejer, och naturligtvis telefonerna är ju som det är då, då, och de är en bra grej att ha om man ska hålla på med den här typen av hantering då. En annan intressant grej är ju att man nu har någon form av lista på, så att säga, toppmänniskor som man vill, ja, så att säga, veta vad de har gjort, och man har en massa bevisning för, och de måste svara för den här bevisningen, eller svara på den här bevisningen, hur olika förhållanden ser ut, och det här inkluderar då MI6 och den här MIFSUD och så vidare, och den här NIX då från MI6, det är ju liksom speciellt, så inkluderar det Steve Bannon också, och det där är en bra grej att tänka på nu alltså. Och så går vi tillbaka till det här med planeringen och den strategiska planeringen för det här. De här människorna och den här Nix till exempel, Nix var inblandad i det här Cambridge Analytica. Det här var faktiskt i den svängen när det kom upp. Det var Bannon inblandad där också. Man skulle kunna tänka sig att det måste ju vara lättare att ha folk på insidan att infiltrera MI6. Om man ska köra det här spelet, det måste det ju vara. Det är inte särskilt schysst mot MI6, men... Ja, men å andra sidan, samma sak i USA. Man måste infiltrera sönder CIA och FBI om man ska få någon stil på det här. Så är det ju. Och sen spelar man upp det här spelet. Det har liksom varit en plan då i så fall. Och hur skulle man annars göra? Hur skulle man annars göra? Det går faktiskt inte att komma på ett enda annat möjligt sätt att göra det här på. Ja, då blir det ju cowboy-varianten alltså. Och sen blir det lite hämnd och lite mördande och på Gitmo och tralala liksom. På det viset. Det är det ena eller det andra. Och ja, Gina Haspel och Mike Pompeo, de är också sådana här människor som... Gina Haspel finns på den här listan då. Mike Pompeo gör det inte. Och inte Steve Bannon. Men de är i princip lika insyltade. Mm. Det får man nog fundera på. Och vi har sagt det förr och vi kan väl säga det igen. Att det är på, rent av på så vis att även Barack Obama med de här har ju tillskansat sig $400 miljoner då av de här Iran-pengarna då. Och han spelade kanske efter en viss given regi det här, helt enkelt. Och det är väl, ja, vi har sagt det förr och det är väl inte helt att förkasta ännu, faktiskt. Sen kan det naturligtvis vara så att han är lurad också och någon har spelat honom. Men vi håller ju naturligtvis fast vid vad vi har sagt tills annat är bevisat. Och vi tror att Steve Bannons planering i de här grejerna är helt avgörande. Han är en mycket stor strateg i de delarna. Och det är ju praktiskt, naturligtvis. Och med Biden på väg ut genom avloppet ska det inte uteslutas att Kamala Harris faktiskt måste få sin stund i ljuset av verkligheten för att folkbildningsprojektet ska hinna uppnå tillräckligt stabila grunder och effekter då alltså. Ja, och hon skyller ju då på allt möjligt då, och det blir ju Kalanka, hon är ju liksom inte riktigt spantad för att hålla på med det här. Det är ju liksom en flamsa och det är det ena med det andra, och ja, vad man ska säga, det är inte sån nivå på henne helt enkelt, och det är väl kanske bra om hon tar tag i det där med och trupp tillbakadraganden och Mellanöstern-konflikter, och alla kommer ju naturligtvis tycka att det är ju en jättebra ledare det här. Det kommer bli kanon. Och om inte för annat så kommer, eller om inte förr så kommer det framstå då som att det där är kanske inget bra val. Och naturligtvis skulle hon aldrig sitta på den positionen nu om det inte var meningen att hon ska sitta där.
Alltså den här administrationsföreträdaren där, han är ju, som vi fortfarande framhåller, han är inte så särskilt president egentligen. Och så att säga, är det oriktig grund på den här eden då, eller vad som säger, när han svors in, det, då är det ju det. Då är han ju inte insvuren helt enkelt. Det gills inte helt enkelt på det viset. Det är inte tidningarna som bestämmer vilka som. Och som sagt, vi slår ett slag för det här Schleswig-Holsteinska kriget då med Danmark, och som en av de första stora opinionsbildningskampanjerna där befolkningen manipulerades till rent vansinne. Och det kom ju naturligtvis från Skandinavien då. Och det där är värt att sätta sig in. Det är bara liksom några sidor att läsa så där. Och där ser man liksom hur det här har gått till. Och sen spreds det här jävla otyget då som... ja, vad vi ska kalla det för då, att, och ja, runt 1848 där då, så då spreds det här över Europa då, och det är alltså 200 år efter Westfalska freden, kan man säga. Så då har man ju tillämpat Stockholmsbyråkratin och så att säga implementerat den i systemen, och ja, då måste man göra någonting åt de här konstitutionella grunderna då. Då gav man sig på kungamakten så där. Det här har man redan gjort då i Sverige som ett riktigt föregångsland och sådär. Ja, ja, det är ju helt fantastiskt. Det är alltid samma visa. Och det kanske är en slump, eller också så är det ingen slump. Men det, ja, en var får göra den bedömningen helt enkelt. I Sverige så pratar vi gärna om viktiga saker, och nu är det alltså kritik mot Disneylands Snövitåg för hur prinsen kysser utan samtycke. Det var ju det som var den här löste förtrollningen då. Men ja, nej. Det skulle ju vara samtycke där alltså. Mm. Och möjligen är det som så att folk begriper det där nu och tycker att Expressen håller faktiskt på med sånt som inte är helt jävla seriöst helt enkelt. Alltså. Och det är väl så. Och det kan man väl tänka sig att detsamma gäller väl för CNN då. I det här. De är ju trots allt strategiska partners. Vad nu det kan tänkas innebära för någonting ur ett opinionsbildningsperspektiv. Man kan ju faktiskt tänka sig att det har med det att göra. Att det inte bara låter som att det har något. Det kanske kan vara så också. Då. Ja, ja, men det lär vi ju bli varse. Naturligtvis. Jaha. Och ja, Jeff Jordan och Jim Jordan och Andy Biggs, de skriver små pertinenta brev till Christopher Wray på FBI då. Vi har pratat om den CIA förresten. Och det är väl lite sådär... nej, FBI. Och återigen, alltså, vad är det där för någon jävla jätteorganisation? Vad gör alla människorna? Hur många är de än? Vet de det själva ens? Har de svarta budgetar? Finns det sån här verksamhet som inte finns papper? Hur mycket liksom är det där? Vad, om man ska säga, om man inte ens kan redovisa vad det där är för någonting till någon liksom ens i någon omfattning, känns det inte då som man har liksom en ganska stor och farlig grej inom samhället som kan stöka till en massa prylar? Som får för sig att den är egen vilja en massa grejer också. Är det ens lämpligt att ha sådana grejer inom samhället? Är det inte liksom en ganska stor risk att de börjar bli lite egennyttiga? Om vi tittar på den här Lisa Page och den här, Schrock då, så alltså man kan väl inte säga att det de gjorde var för samhällets bästa. De försöker få det att låta så det, men inte rimligtvis alltså. Och Comey, Brennan och Clapper, vad är det för några lirare egentligen? Är det där seriöst? Är det seriöst? Hantering av Hillary Clinton-affären och utredningen. Nej, men om det är korrumperat där uppe, då kanske det är korrumperat lite längre ner också. Alltså några som ska effektuera de här jävla dumheterna. Det skulle kunna vara så, faktiskt. Och det här tror jag de flesta som ser på det här i alla fall är på det klara med nu. Och nu tycker man från Saabs sida att Saabs nya stridsplan mål för dagliga spionattacker, och det är ju ett imaginärt flygplan då som finns i tanken. Det är väl patentsökt också då redan antar jag. Och jaha,
utvecklingskostnaderna för sådana här grejer, det är ju någonting som någon betalar då, och man kan väl lugna sig där. Och innan du Saab börjar beklaga sig och utgjuta sig för ondskan i världen och så vidare, så kan man väl lite torrt ställa frågan, vad fan är det som betalar utvecklingskostnaderna förresten? Jag menar, man kan ju vara lite sådär. Det skulle ju vara för jävligt om det var kineser som betalade. Det skulle man ju kunna tänka sig att det skulle ju kanske vara en intressant grej för ett land att så att säga betala utvecklingskostnaderna. Och om det här är ett företag, om det är enskilt vinstmaximerande. Ja, det går ju ut på att tjäna pengar så. Då är det ju så. Och det kan man ju kanske fundera lite på, om det är så jävla lämpligt det där egentligen. Vad är det som garanterar att om nu då Saab säljer flygvapensystem över gud hela världen, är det ingen risk att vi får de där, om vi nu säger den här hypotesen med de här politiska hoten och så vidare som man säger förekommer eller finns, existerar militärt och så vidare, är det ingen risk att vi hamnar inför våra egna, eller så att säga, egna vapensystem då? Är det bra det här? Om man ska ligga på framkant? Och om då så att säga den primära, eller ja, vad ska man säga, portaldoktrinen för all militär verksamhet i överraskningsmomentet för att nå högsta effekten i målet. Men det verkar det skitbra då att ha en sån spelare? Ett vinstmaximerande militärindustriell komplex. Är inte det liksom nians motsägelse bara så i grunden? Men de har, som PM Nilsson sa, de har liksom en stillsam patriotism, eller vad fan han sa liksom. Jaha, så står han inte grejen alltså. Ja, men då så. Då så, då vet vi. Ja, de hade den stillsamma patriotismen under hela andra världskriget också. Och de hade slavarbetare i Tyskland. Men vad fan. Jaha, och det är vaxpropagandan, den... ja, den garanterar nu att man kan både bli sjuk och smitta andra efter vaccineringen, och ålder, medicinering och ett trögare immunförsvar är de vanligaste förklaringarna. Det kommer alltid finnas folk som blir sjuka även om de är vaxade, säger forskaren Mattias Forsell vid Umeå universitet såklart. Och ja, vad fan ska man säga? Ja, men då verkar det ju skitbra att... ja, ingen kan ju visa att om man inte blir sjuk, så kan man ju inte bevisa att det berodde på att vaxet då, så att säga. Jag förblev frisk och jag var vaxad. Mm. Och det var därför jag inte blev sjuk, eller? Hur vet man det? Ja, och dessutom kan man både bli sjuk och smitta andra. Jaha. Det är ju som det är, anledning till att vaxa sig, den är följaktligen vad den är, och det måste folk börja förstå. Och ja, miljardärer eller biljardärer eller vad man nu ska kalla dem för, som Bill Gates, kommer inte rädda oss från covid eller fixa alla fake news eller klimatkriser. Det är inte i deras intresse. Och man kan väl säga att Bill Gates har väl en lätt dalande popularitet just nu. Och ja, vad fan ska vi? Vi är så ledsna faktiskt. Det är synd om honom. Ja, världens mest vaccinerade land då, ja, återinför då covid-restriktioner eftersom det är ett stigande antal infekterade då med det här. Och som sagt, folk måste börja tänka på vad det är de ser och hör framför sig. I Israel så är det ju stabilt nu i det politiska rummet. Allt är precis som det alltid har varit de senaste åren. Och det innebär att Israels premiärminister Benjamin Netanyahu missar, ja, sin deadline för att skapa en regering. Eller regeringskoalition. Och president Rivlin måste bestämma vad man ska göra nu. Så har det varit rätt länge. Det är stabilt. Det är stabilt. Och ja, det är stabilt, det är skrattretande, det är allt möjligt sådär. Och alla förstår ju att det här börjar ju bli liksom...
Ja, ja. Men det kanske Kamala Harris kan råda bot på det här. Men för, trots allt ser det så här att Benjamin Netanyahu har ju faktiskt sagt så här. Nej, här har vi ingen demokrati. Vi har aldrig haft någon demokrati heller. Här har vi en sak. Här har vi djupa, den djupa staten som bestämmer. Säger Benjamin Netanyahu. Men nej, det säger man inte i svenska medier ändå. Det finns inte. Det finns nämligen ingenting som heter djupa staten. Även om Benjamin Netanyahu säger det. Även om Vladimir Putin säger det. Även om Xi Jinping säger det. Även om Donald Trump sa det. Och allt det här, det är inte koordinerat. Det, går, det här är ingen stor plan som går ut på folkbildning. För att folk ska fatta de här grejerna. Nej, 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 nej. Så är det inte. Det är inte så, nej. Jaha. Hur länge då har hållit på det här? Ja, kan det ha varit ett större planerat strategiskt förlopp? Handelsbankens toppchef övervakades och hotades. Det är ju lite speciellt. Och vad handlar det om då? Jo, det kan man väl säga så här att i Norrland har vi ett Indien, heter det ju en gång i tiden. Och det heter ju så fortfarande, men det har ju varit lite, blivit lite mer dolt då, skulle man väl kunna säga. Och det var en rätt så rejäl harva där 2015 med SCA. Och SCA är alltså ingen liten spelare ur perspektivet av svensk tung industri. Så är det också. Det är en kärndel i det här. Och de delarna måste ju så att säga hållas fria från korruption. Om det ska gå att få någon styrning på det här landet. Och det kan ju vara så att man har förstått det här från andra håll. Det kan inte vara omöjligt för, ja, Finland borde inte heller vara, men det får man inte begära sådär, men ja. Men Ryssland till exempel upptäcker det här, men fan är det som äger Stora Enso egentligen? Vem kontrollerar det där? Eller rättare sagt, det ägandet ska man skita i, utan vem kontrollerar det där? Så. Mm. Och så vidare. Och sen måste man ju säga, om man ska genomföra en sån här aktion då som påbörjades öppet då med Donald Trumps presidentskap, då måste man ju så att säga kratta manegen för det innan också. Det går inte bara valsa in där med något gäng liksom och börja köra lite sådär. Det måste ju vara liksom, måste ju vara förberett på det viset. Och om man nu har ganska bra koll på till exempel då att det här med telekominfrastruktur, det kan vara en bra grej att ha kontroll på själv. Alltså, är det inte så att man också måste kartlägga då vilka andra intressen finns inom ramen för de intressesfärerna? Ja, det är ju ram och sfär då, men det blir inte så ram i alla fall inom någon sfär. Vad är det för några? Liksom, finns det andra bolag som har någon betydelse sådär? Man kan ju säga att alla de här bolagen som finns inom de här sfärerna blir helt plötsligt aktuella. Det är ingen slump att det blir såna grejer mot H&M. Inte en chans. Det finns bara inte. Jaha, och Handelsbankens toppchef övervakar, så det är ju alltså Industrivärden där det handlar om. Och vad ska man säga? Och vi har ju tagit upp det förut. Det pågår alltså en rätt så här vittgående insats i svenska Indien för att sanera i de där sammanhangen. Det har ju varit smygande under tiden då naturligtvis. Men ja, det är många stora omvälvningar och man flaggar till och med för då att det blir då i Indien som det svenska samhället kommer att byggas på. Och det är väl inte sådär jätteosannolikt. Kanske det finns liksom ingen anledning att ha, alltså anledningen med Stockholm, det var någonting när industrialismen så att säga bredde ut sig på det viset och så vidare. Det var ju en sak, men det är ju inte så idag. Alltså den här teknologiska utvecklingsnivån i samhället gör helt andra grejer gällande helt enkelt. Så det är stora förändringar på gång och de här förändringarna är
påbörjade sedan lång tid tillbaka med utländska intressens agerande. Sen har det naturligtvis varit en strid på kniven där innan man går över i den fasen där man kan säga hålla sig med en amerikansk president som agerar mer eller mindre öppet. Nu är det ju fortfarande inte helt öppet eller särskilt öppet för alla, men för många människor så är det ju faktiskt helt öppet nu. Och det som vi sa tidigare här, det kommer att bli ännu mer öppet att se att de här gubbarna och, eller de här figuranterna eller figurerna kommer att gå igen. Swedbank tilldelas böter. Ja, omvärldens förtroende är ju naturligtvis episkt för då Swedbank. Och ja, vi har absolut inte hört det sista av de här varianterna. Det är alltså Nasdaq, börsen, som delar ut böterna. Och den i sin tur kontrolleras av samma gamla vanliga. Och den andra banken som tilldelas böter då, det är de som äger Nasdaq då, eller hur? Fan. Borde inte någon tilldela borde inte Nasdaq tilldela SCB böter? Ser inte det konstigt ut? Att de inte gör det. Ser inte det konstigt ut? Det skrev inte, jag tänkte skriva det i ingressen, men jag tänkte det här kommer ju någon på. Det har jag inte sett att någon har kommit på, men det är konstigt i alla fall. Men de flesta kommer ju ihåg att SCB blev fällda, varför, och så vidare sådär. Och Swedbank får böter av Nasdaq, men SCB, nej okej. Okay. Då vet vi precis, och ja, han har börjat idag, jag har inte tittat på den där faktiskt. Vi hoppas att det blir bra, men han vet nog om att kommunikationen på horisontalplanet är avgörande. Och det reser ju som sagt frågan då hur stora delar av de här plattformarna, eller då Facebook i det här fallet, är då, ja, så att säga, under då immaterialrättslig kontroll då. Vad går det att göra här? Hur ska man, är det verkligen helt okej då att det inte, ja... Det blir ju lite tokigt alltså. I det fallet så kan man ju fundera en del på vad det här immaterialrättsliga egentligen är för någonting alltså. Det kan ju vara bra. Så. Och tänka på. Ja. Indien blev naturligtvis covidiotiska när de kom till G7. Och det var ju tråkigt. Och de får då tvångsinternera sig, men isolera sig lite. Och det kan man ju säga i de här tiderna kan ju vara lite sådär lustigt med den här covid-19. Det kan ju drabba både här och där. Och man gör folk opassliga och försvinnande och så vidare. Det är, ja, här i Sverige är det ju väldigt det här med solidaritet som Torsten Nothin sa, att den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Och det kan man ju säga ger syn för sägen när solidariska poliser dyker upp och får förtur på den här vaxningen. Och jaha, det kan man ju, och borde inte de som då, ja, föredömen skulle man väl kunna säga, eller föregångsmän då, ha föregångsmän och föregångskvinnor, borde inte de ha föregått med ett gott exempel, och ungefär som kaptenen på det sjunkande fartyget då, va? Eller? Det är inte att tänka på. Okej. Okay. Nej, men fan alltså. Ja, de jobbar ju bara för sin lön och gör ju bara sitt jobb. Ja, det ska inte finnas några andra anledningar till det. Jaha. Och för att då styrka lite grann av den här vaxpropagandan, vad det är för någonting till syfte och innehåll, så kan man ju säga att DN lägger upp att så många måste vaccineras för att få ett slut på sjukdomen. Ja. Och när så många är vaccinerade, då är det slut på sjukdomen. Antingen de är vaccinerade eller inte. Ja, sådär. Och ja, då flaggar man väl upp då att då är det, nu är det färdigt, det försvann. Så. Och ja. Då börjar vi med nästa steg, och en sån här grej som är bra nu, det är ju då att det visar sig att JFK då, han har skrivit kärleksbrev till en svensk aristokrat, och det där är lite intressant på en Sputnik-länk där. Och då kan man titta på den här donnans, ja, pappa va, och vad han pysslade med. Och det är ju lite sådär speciellt, får man säga.
då kan man säga att avståndet är inte exakt skitlångt till de gamla vanliga intressena. Nej. Sådär då. Så det är ju så bara. Jaha, och i ja, HR-avdelningen då helt enkelt, så på CIA har de haft, ja, de har haft ledningsmöte där och hördes mycket skott. Och nej, jag skojar. I alla fall, det har skjutits på CIA och det har åkt ambulans därifrån. Och ja, det kan ju vara ett tecken i tiden. Det vet vi inte än, men det lär vi få veta. Vad vi vet däremot, så vet vi att Michigans stämning där, de hävdar nu att de har brutit den här koden då i programvaran. Och kan då se vad man har gjort eller vad den här programvaran kan göra och har gjort då. Och det är ju någonting som är lite halvtråkigt då för de som tycker att det här var ett bra valresultat med all säkerhet. Och det kommer ju att visa sig naturligtvis att det blir lite segt. Dålig stämning helt enkelt. Och för att krypa tillbaka i då vår kalla nord, så kommer vi till Danmark igen. Det har blivit mycket Danmark idag och jag gillar Danmark. Och faktiskt, jag tycker det är jättebra. Jag har varit där en del faktiskt under 90-talet. Och ja, den här borgen är ju en riktig tjusig grej på Netflix. Det är värt att titta på hur spelet går i de där sammanhangen. Och ja, nu har det varit rörigt på borgen. Det är ju hela den serien också, men inte så här dramatiskt när det måste vara såna hasmatträkter och grejer, utan nu är det någon form av kemiskt eller biologiskt förlopp som har föranlett den här påtagningen av dräkterna. Och ja, om det är övning eller om det inte är övning, det vet man ju inte än. Och i de här tiderna så är det svårt att utesluta någonting. Vi får faktiskt finna oss i att det är korta varsel, men det bästa sättet att hantera de här korta varslen är att få hantera dem kallt, inte rusa. Och sen får man väl se och få invänta några fler signaler helt enkelt. Man kan inte bara gå på första nu. Då blir det lätt fel, helt enkelt. Även om vi vet vad vi ska vara i det här, så det är ju så att desperation är vad det är, och den kommer ju när man blir pressad i så motto. Ja, kära vänner, det var den här onsdagen och det tog väl en stund igen då. Nog räknat 1:51 då kan vi säga. Och ni ska som vanligt ha stort tack för att ni följer med i det här, på den här resan, och att ni gör det ni gör och att ni hjälper till på alla sätt som ni hjälper till med. Och ja, att ni skänker gåvor på Swish och Patreon, att ni ber era vänner prenumerera på kanalen, att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som sagt, ni kan ju, ja, och så följer Telegramtjänsten, ni kan ju alla se att det här går ju rätt så bra för, så att säga, vår del av den hela teatern då, så här. Och det tycker jag är jävligt roligt, och jag är så glad för att ni letar själva och att ni för till i debattrådar och så här vidare. Det är fantastiskt alltså. Och det blir så berikande, och det märker ni själva. Det är många som blir glada. Det är en jävla skillnad, kan jag säga. Det, ja, att få 50 likes på en kommentar i en tråd, det är inte så där. Det finns inte på Marcus Oskarssons sida. Det är hans egna möjligtvis, som de kan man säga så här. De bär inte alltid trovärdighetens prägel då. Så, kanske. Men det är superroligt att se alltså. Och ni märker, det blir ett jävla genomslag alltså på varje sån grej. En bra kommentar, det är liksom... Ja, vi får se. Jag hoppas vi får se ett kommentators... Eller en kommentar med över 100 likes här. Det skulle vara trevligt att se. Det tar lite fart. Och ni märker själva, det är en enorm rörelse på de här sidorna. Och ja, vi får se vad det blir av Facebook. Det märker vi idag. Och nej, det är möjligt att gå och hålla liv i det utan också. Det ska vi, inte, vi ska inte försvära oss det så. Så det. Men i alla fall, det kan ju vara så att säga immaterialrättsligt också. Det vet vi inte heller. Det är ju inte någonting som de talar om i alla fall på den bogen. Så det är med det jag får tacka för den här piglördagen då, och hoppas att vi syns igen på fredag om inte brådskan så
påbjuder annat. Så okej, trevlig onsdag.